Så då har vi kommit igenom hela det här arbetsområdet som handlar om teorier om varför människor begår brott. Och då kan man ju fundera delvis på om detta är alla teorier som finns, och det är det såklart inte. Det finns en massa andra kriminologiska teorier om varför människor begår brott. Men det är ett litet urval i alla fall utav det. Och vi inledde ju hela arbetsmomentet med att ställa oss kanske kriminologins viktigaste fråga. Varför begår människor brott? Och frågan är om vi har fått svar på den frågan. Kanske inte egentligen. Om vi ska ha med oss någonting, tänker jag, som en otroligt viktig grej ifrån hela det här stora arbetsområdet, så är det att vi nog inte vet, eller att vi ganska säkert vet faktiskt, att svaret finns inte i en enskild teori. Vi pratar alltså inte om orsaksfaktorer bakom brottslighet. Så det finns inte ett sätt att förklara brottslighet på. Och det är ju klart, det kan ju finnas flera olika sätt att förklara olika typer av brottslighet. Men det är inte ens så enkelt, utan det finns inga faktorer som enskilt är det den här faktorn som gör att du blir kriminell. Det finns ingen kriminell gen till exempel. Det finns biologiska riskfaktorer som vi har pratat lite grann om, men inte så jättemycket. Och jag ska ta upp det lite grann i min sammanfattning här nu också, såklart. Det finns inget enskilt socialt förhållande. Fattigdom är inte en orsaksfaktor. De allra flesta människor som är fattiga, relativt fattiga då, begår ju inga brott. Det är inte så att alla som bor i ett utanförskapsområde begår brott. Det är inte heller en orsaksfaktor då, såklart. Utan det vi har tittat på, det är ju många olika riskfaktorer. Ett otroligt viktigt begrepp, riskfaktor. Rubriken för den här sliden är ju integrerade teorier, och en integrerad teori är en teori som integrerar olika riskfaktorer. Som alltså accepterar att det inte finns en orsaksförklaring, och inte heller söker orsaksförklaringar, utan söker kombinationer av olika riskfaktorer. Och har ju då som sin utgångspunkt i att ju fler sådana här kombinationer av riskfaktorer det finns, desto större är risken att man utvecklar ett kriminellt beteende. Och vi kan fundera lite grann. Jag tycker det är jätteviktigt att ni själva funderar vad ni kan se för sån här integration mellan de olika. Jag har ju givetvis i mina genomgångar försökt att se kopplingar och samband och förstärkningseffekter, som det står här, att de kan förstärka varandra. Men ni får vara lite kreativa och tänka lite fritt också och se olika kombinationer som kan utgöra risker för varandra. Vi kan ta och spekulera lite i några stycken här alldeles strax. Så att inga orsaksfaktorer har vi pratat om, utan vi pratar bara om riskfaktorer. Och med integrerad teori så handlar det om att vi slår ihop olika riskfaktorer så att den plus den plus den blir extremt farligt tillsammans. Det är då vi får en kraftigt ökad risk för att man ska utveckla ett kriminellt beteende. Sen har vi pratat om skyddsfaktorer, och det kan vara så att man har riskfaktorer, kanske inte bara en utan kanske flera riskfaktorer, men man har samtidigt väldigt starka skyddsfaktorer. Och då kan det också vara någonting som gör att man då inte utvecklar ett kriminellt beteende, trots att man kan se att flera olika riskfaktorer integrerar med varandra. Så det vi kallar för integrerade teorier, det är egentligen det som står här då, att vi kombinerar olika riskfaktorer och ser hur de förstärker varandra. I avsaknad av skyddsfaktorer sen så blir risken ännu större då. Eller man kan säga så här, om vi vänder på det, chansen att man lyckas hålla sig borta ifrån brottsligheten minskar om man inte har några skyddsfaktorer, och chansen ökar om man har skyddsfaktorer. Ja, vi har ju då jobbat med många teorier som sagt var, och det finns ju givetvis många fler.
lite bara så här, om man bara scrollar lite grann i presentationsmaterialet som kan växa eller krympa beroende på när ni tittar på det här såklart. Men vi inledde ju med att prata om människans fria vilja, att den klassiska skolan bidrog med en tanke om att människan faktiskt har ett eget val och väljer att begå brott. Och det kan ju stämma såklart att vi har, jag menar, förhoppningsvis har du valt själv vilka kläder du har på dig idag. Då kanske du också kan välja att begå brott eller inte. Där har jag ju vid flera tillfällen kritiserat lite grann för att det kanske inte är så enkelt. Utan det här kanske behöver kombineras med något annat, integreras med något annat för att vi ska förstå brottslighet. Det kanske är så om jag inte har några andra riskfaktorer och dessutom en massa skyddsfaktorer, då kanske jag kan fatta det där rationella valet att inte begå brott. Men har jag en massa riskfaktorer som kombineras, integreras med varandra och avsaknad av skyddsfaktorer, ja men då blir det kanske så att jag får välja. Återigen, det är mitt val, kanske som Beccaria Bentham hade sagt på 1700-talet redan, men då kanske det är framdrivet av en massa olika kombinerade riskfaktorer, samhälleliga eller biologiska eller vad det kan vara för någonting. Vi har pratat om självkontroll, teorin om självkontroll, att människor med låg självkontroll, alltså låg förmåga att skjuta upp sin hedonism, sin hedonistiska sida, alltså sin njutningssökande. Människor som har låg förmåga att liksom skjuta upp detta, de har en ökad risk då att hamna i kriminalitet. För att man helt enkelt vill se att det ska gå lite snabbt. Jag vill ha behovstillfredsställelse nu, jag har inte ro att vänta. Det här är ju någonting som såklart kan liksom ses som en enskild riskfaktor. Men om vi kombinerar den med till exempel med det vi har pratat om lite med NPF-problematik. Om vi tar med en ADHD-problematik till exempel. Som där man ju då har en biologisk förklaring kanske också till att man har lite svårare med det här med självkontrollen i vissa lägen. Och kombinerat då med teorin om självkontrolls tankar om att alla människor kanske föds utan självkontroll, att det här är någonting vi behöver liksom lära oss och så med åldern, så blir det ju då lite mer riskabelt. Kombinerar vi detta med någon sociologisk aspekt, att vi dessutom befinner oss i någon form av utanförskap. Säg att vi lever i ett materiellt utanförskap, Mertons tankar om strain, och vi upplever frustration för det. Upplever vi frustration, vi lider av en ADHD-problematik. Och så dessutom så har vi konstaterat att människan kanske i grunden har lite svårt med det här med att skjuta upp njutning, att det är någonting vi måste liksom socialiseras in och lära oss. Då kanske vi har en sån här integrerad tanke, en integrerad teori om olika riskfaktorer, hur de kan samverka med varandra och skapa en kraftigt ökad risk för någonting. Man kan kombinera olika sociologiska teorier med olika typer av utanförskap. Befinner du dig i ett materiellt utanförskap så kan du uppleva ett avståndstagande mot den värld som du känner att du inte kan leva upp till målsättningarna inom. Och det kan göra att du också utvecklar andra idéer, tankesätt och handlingsmönster. Alltså en egen kultur på något sätt. Och i ditt kulturella utanförskap så kan du hitta andra som också befinner sig i ett kulturellt utanförskap. Och tillsammans kan ni uppgå i någon slags subkulturliknande tanke om egna idéer och värderingar. En egen värdegrund som styr er värld. Och då helt plötsligt har vi kombinerat och fått en ökad risk. Slår vi ihop det med att du lever i ett utanförskapsområde, Chicago-skolans tanke om bostadssegregation, och så tar vi Sutherlands till exempel bidrag här med att människor då i det här utanförskapet lär sig brottslighet tillsammans. Ja, men har du ett materiellt utanförskap som leder till kanske ibland ett kulturellt utanförskap som leder till att du socialiseras ihop med andra som också har upplevt ett kulturellt utanförskap. Ni förstärker er varandra i någon form av kulturell tillhörighet, en subkulturell tillhörighet. I det här
så kanske det här med brottslighet blir som en del för att normbrytande aktiviteter som inte är brottsliga kanske eskalerar till att bli kriminella normbrytande aktiviteter. Ja, och då kan ni lära er av varandra tekniker, motiv. Det blir lättare att begå brott om man liksom socialiseras ihop där med det. Som ett exempel på hur vi kan kombinera olika sociologiska teorier. Ja, som sagt, det handlar ju om att ha lite... Jag skulle säga att det är inte raketforskning, utan det här handlar om ganska logiska resonemang, ganska... vad ska man säga, ganska begripliga sätt att förstå ett ganska viktigt problem, såklart, ett väldigt viktigt problem med brottslighet. Men alltså, när jag tänker på det, och ju mer jag kan om det, och ju mer jag försöker att faktiskt nyansera min bild och inte söka svar i enskilda orsaksfaktorer, utan är öppen för att det kan finnas olika delförklaringar på vägen framåt, desto mer känner jag också att det är ganska logiskt. Och sen har vi de här skyddsfaktorerna då. Vi har ju pratat här om tre typer av kontrollteorier. Det var ju en del som jag också har nämnt som en del i det här, den klassiska skolans tanke om rutinaktivitetsteorin. Men att om vi kan kontrollera, ska vi bara se var vi har den. Så att om vi kan kontrollera själva platsen, den här situationella brottspreventionen, eller vi kan plocka bort en sida i brottstriangeln här, då får vi en kontrollfunktion som såklart kan gå in då som en skyddsfaktor i ett läge där jag annars hade begått ett brott kanske. Sen har vi ju teorin om sociala band som såklart ligger med i alla de här, att du kan ha massa riskfaktorer, men har du väldigt sund övertygelse, starka band med till exempel föräldrar som har liksom en antikriminell värdegrund och livsstil, som förväntar sig att du ska sköta dig, så kanske det liksom, då är det inte en orsaksfaktor att du råkar ha ADHD och dessutom befinna dig i ett materiellt utanförskap, i fattigdom till exempel, utan du begår ändå inte brott för att det förväntas av dig att du ska leva laglydigt, och du upplever att det är viktigt för dig, de här människorna runt omkring dig. Så att väldigt starka sådana här kontrollteorier i form av sociala band. Sen har vi pratat om neutralisationstekniker, de här fem sätten att neutralisera bort sina skuldkänslor på förhand, där själva kontrollteorin egentligen går ut på att om vi kan jobba med människors värderingar så att det blir svårare att bortförklara sitt kriminella beteende, då blir det som en skyddsfaktor. Så det är lite plus och minus, och det vi kan konstatera då med de här integrerade teorierna, det är ju att det blir farligt när vi plussar ihop många riskfaktorer och det dessutom saknas skyddsfaktorer. Då blir det risky. Ja, kreativitet och inte raketforskning, tänker jag, när det handlar om att komma på kopplingar. Och när vi gör det, när vi ser kopplingar och samband här, då kan vi också börja fundera på det där med att se kopplingar och samband i hur vi ska motverka brottsligheten. För att det blir också logiskt då att tänka sig att vi kan inte motverka brottslighet på ett sätt om det inte finns en orsaksfaktor. Hade det funnits en orsaksfaktor, hade vi kunnat gå in och plocka bort den faktorn, så hade vi inte fått någon brottslighet. Nu är det inte så, utan det finns massa olika riskfaktorer, och då måste också liksom själva arbetssättet mot brottsligheten kännetecknas av det. En bred pamflett med olika varianter på lösningar. Gött, tack så mycket.